Inte den sån här haram att busa runt som ni gör. Hur är det med bögar i Koranen förresten? Alltså, om man spänner på en bög, måste han också slöja? Jag vet inte. Jag är varken bög eller muslim. Hur brukar du göra? Du, grabben, tror du måste ta ett snack med din chef innan du kommer in här igen? Jag har ingen chef. Ska vi snacka bögar eller business? Bög, porr, gärna. Alla har en chef. Thomas visar ut. Kom tillbaka när jag växte upp. Lyssna. Jag har knappast någon business kvar i Göteborg. Borde jag gå bort till er. Sen alla andra gäng. Ingen köper från er längre. Inte ens vapen. Inte ens Chuck. Ingen har jagat bort oss. Går inte att göra affärer med er blattar bara. Ni bara skjuter varandra för minsta skitsak. Heder hit och dit. Kan inte göra affärer med någon som lackar ur bara för att jag snackar om hans mamma. Ser ut som jag snör. Att du ser inte glad ut. Jag ser alltid ut så här. Göteborg kommer bli nytt. Han är fan, ta mig den kaxigaste jäveln jag stött på. Vi klarar oss bra utan er. Kallar du det här att ha det bra? Gömma er i ett fucking garage. Tänk jävligt noga på vad du säger. Lyssna. Jag behöver bara 1K. Jag säljer för 900 kronor grammet. Efterfrågan är stor i Göteborg. Ni får 20% av vinsten. Vinsten? Detta är inget jävla... Företag? Stick härifrån nu. Hur gammal är du ens? 17. Ser ut som att jag är uppvuxen med flingor och fucking skidresor. 17 där jag kommer ifrån är inte samma som 17 där du kommer ifrån.